Linda Lampenius, som är violinist, som var på omslaget av Playboy 1998. Yeah, yeah. eller hur det stämmer? Yeah. Och Du hade också ett rum vad jag förstår, vad på Playboy Mansion, detta yeah. Precis i det här huset omtalade som vi... huset, ja. mellan 97 och 99, i tre år. Yeah. Välkommen till Efter fem. Om vi börjar med din upplevelse av, av tiden i huset, hur var den? Så den var fantastisk. Som jag visste jag har inte veta om det här, när jag fyllde 50 för två år sedan till exempel. och jag första gången skulle fira min födelsedag på, på något större sätt. Mm. Och Då tänkte jag, var ska jag fira det och med vilka människor? Då bestämde jag faktiskt att vi åkte med min man. Vi åkte tillbaka till, till eh, Los Angeles och var tillsammans med alla de här närmaste vännerna liksom, till HEF. Det var där jag firade, för att där hade jag känt mig, det var mitt andra hem. Liksom. Hugh Hefner var som en pappa för mig. Och jag kände mig... Det var en sån trygghet, det var sånt lugn alltid på Playboy Mansion. Det var en plats dit man... När jag, jag reste mycket då på den tiden. runt i världen. Och när jag kom hem till L.A. trots att jag hade mitt egna hem så åkte jag alltid dit och, och hade mitt rum, bedroom number three. Mm. Det var hans pojkars förra rum. Och jag är helt alltså, förkrossad över allt det här som kommer fram nu. Det är ju klart att alltså jag har kämpat hela mitt liv liksom för rättigheter och mot män som gör illa. Mm. Och därför tänker jag lämna min bok här. Den är full min biografi, med grejer där jag berättar om män som har slagit mig som har misshandlat mig. Jag berättar om jag slåss mot en av de största metoo-personerna i världen, mm. som heter Peter Nygaard. Eh, han krävde 10 miljoner dollar av mig, och sen 40 miljoner dollar för att jag gjorde en Me Too, ett metoo-uttalande och varnade andra kvinnor 1998. Det finns ingen orsak i världen för mig att försvara den här mannen. Om det vore så om att det din vore... upplevelse hade varit annorlunda. Ja. Men Kan du också känna en viss sorg? Linda? För Din upplevelse kan ingen ta ifrån dig. Mm. Du kände dig trygg. Mm. Mm. Precis som vi inte heller kan ta ifrån de här de kvinnorna som vittnar om en helt annan upplevelse deras historia. Mm. Kan du känna en sorg över att ni upplevde det så olika? Absolut, om jag skulle tro på allt vad de säger. Eh, nu är, det så här att vi... är det inte viktigt att vi tror på kvinnor? när de Absolut, vi ska tro på kvinnor. Absolut. Men, men det som har pågått nu liksom i kulisserna, som inte ännu kommit fram... Det kommer att börja hända saker när alla tio avsnitt har sänts i USA. är ju det att Vi är flera hundra kvinnor nu som har levt nära, varit där och upplevt, som alla är tillsammans. har kontakt med varandra. Liksom men herregud, men min upplevelse är precis som din. Vad är är det det här för någonting? Och sen är det så, ja, och, och Vi har skrivit under en mm. petition som man säger, mm. som har skickats till nej, det är en tidning i, i USA eh, där alla våra underskrifter finns. på. Eh, och Det är ju människor som är jättenära mig som Alltså som Alison Reynolds. till exempel. Hon var vid Heffners sida i 44 år och hennes man Joel, kom in också sen på 90-talet. Hon vet allt. Hon har varit med med alla de här kvinnorna. Hon fick fem minuter tillsammans med Joel i den här dokumentären. De intervjuade henne i två dygn. I två dagar. Alla de som har sagt bra har klippts bort. Och sen känner vi till också saker som vi vet att det lögner vad de här kvinnorna säger. Men det vill inte jag gå in på för det kommer komma upp. Ja, vi får se. Jag hävdar fortfarande att alla har rätt till sin egen alla historia vad de vill. naturligtvis och får mm. berätta den. Och är man mer intresserad av det här, då har jag också mm. fått berätta din historia ska jag säga. Och vi skulle ha tack för att du ville komma mm. hit och göra. Men är man mer intresserad så kan man alltså se den här. För den har släppts idag på Simon. Stort tack. Lina. Tack, tack.